vår i luften. Ja. Alltså. Det är väl bara en kostnad det också. Ja. Jag vill inte titta på det också. Jag tycker att det är bara är... Alltså bullshit att man ska... Som du säger, men man kan inte titta på det själv. Hur går det? Ja, men vad? Jag ska bara... Ja, men så det minns jag nog att det är helt känt. Nej, precis. Nej, nej, nej. Det kanske hade varit direkt. Det vill de väl se om det drar ut det. Ja. Då får man vara. Thanks so much for watching. It's been a while since I did a POV walk. It was a nice weather, so I decided to strap on the GoPro camera on top of the lens for some reason. I don't know if it will work, but it was a newer view to it. Maybe some of you liked it. I don't know. Probably want to do it again on that angle, but don't forget to like and subscribe to the channel so I can see you next video. Bye.